Tjena, cyberrymden. Ni som har mig på Facebook kanske har märkt att jag har lagt upp lite statusuppdateringar om att jag har gjort nya personbästa på Super Mario 64. Och jag tror att majoriteten av er inte riktigt vet hur det går till. Och förmodligen så bryr ni er inte heller. Men om ni har en liten stund till övers, kanske laga mat, kanske står och stryker, tvättar, ligger på soffan och väntar ut dagens värme så ni kan gå ut på kvällen och ta några kalla pils. Hur som helst, vill ni kolla på detta? Så kommer jag att leda er genom djungeln som är speedrunning inom Super Mario 64. Man ska lära sig någonting nytt varje dag, så varför inte lära er någonting fullständigt onödigt? Då kör vi då. Här ser man Peach. Hon pratar på japanska. Varför gör hon det? Jo, för att det japanska språket är lite mer effektivt än vad engelska är. Och den här versionen kom ut lite tidigare än den västerländska versionen, eller PAL-versionen. Och därför är den även lite glitchigare än vad PAL-versionen är. Vilket gör att jag kan utnyttja spelet lite extra. Börja här då. Där hade jag kunnat hoppa en gång till och slippa den här jävla kamerasnubben. En lucky two, som det heter. Men där förlorade jag några sekunder. Men jag förväntar mig inte att slå några rekord idag, som ni kanske ser. Jag börjar som vanligt i den första banan, Baban Battlefield. Vanligtvis så börjar man med att gå upp till berget ni ser i bakgrunden och skicka King Baban tre gånger i marken, men det går snabbare. Att ta denna stjärna istället. Det finns 6 stjärnor på varje bana. Och man menar att ta dem i en viss ordning. Det går att ta dem i en annan ordning om man vill. Nu tog jag andra stjärnan istället. För att det gick snabbare helt enkelt. Och nu står det här. Eller hur japanska nu låter. Att nu har du tagit en stjärna. Nu kan du gå in genom alla dörrar där det står 1. En stjärna. Yes. Så jag brukar ta det här rummet som rum nummer 2. Det är en liten halvhemlig bana som även har en hemlig stjärna. Kom igen. Så. Ja. Jag har en liten knapp som jag kan använda om jag vill spola fram spelet. När jag tycker att jag suger. Vilket jag gör väldigt ofta. Tycker jag. Nu ska vi se. Nej, kom igen. Så,
Då fick vi den första hemliga stjärnan. Och man kan även ta och skalla den här lådan som var bakom där. Så får man en stjärna till. Kom igen då. Stjärna nummer 3. Då har vi den. Så. Och 3 stjärnor har vi. Står det där. Nu kan du gå in genom alla dörrar där står en 3 på. Eller san, som det heter på japanska. Hoppar vi in i en tavla med lite snögubbar och en liten gran. Och så börjar vi med att försöka göra självmord här. Men förhoppningsvis så misslyckas vi. Yes. Det bästa med självmord är misslyckas. Jaha. Så ja. Här har vi den. Oj! Ja, nej. Ja. Sen till det. Ja. Som jag märkte när jag försökte spela in innan så är det väldigt svårt att försöka prata samtidigt som man koncentrerar sig på någonting annat. Men tror det eller ej, det går faktiskt bättre än sist jag provade. Kanske för att jag har värmt upp lite här och nu. Nu ska vi hoppa in här igen. Det finns många olika stjärnor man kan ta i detta stadiet. Men jag tar bara de snabbaste. Spola fram lite där. Så, goody. Och så ska vi ta en stjärna till här. Och, ni ser Pingu här. Pingu har sprungit bort från sin morsa. Och som ni kanske förstår. Oj! Som ni kanske förstår så ska hans morsa bli jävligt glad. Kommer han komma tillbaka? Jo, så lämnar vi tillbaka Pingu till mamma Pingu här. Jag tror fan att man får en stjärna då. Och vet du fan vad? Alltså, Pingu. Kan ni gissa vilket jävla land det är från? Jag tror det var från typ så här Polen eller Sovjet. Visst, nu skulle jag inte hoppa in där igen. Jag tror det typ fan det var Polen eller Sovjet. Nej. Det är framifrån Schweiz. Who would have fucking known? Nu går vi in till rummet där banan Swamp's Castle finns. Här ska vi ta
Jag tror det är 4 stjärnor. Vi börjar med en stjärna som är menad att ta oss som nummer 3. Men det skiter jag i. Oj. För jag tar den som nummer 1 istället. För att den går väldigt snabbt. Och lätt. Och sen ska vi bara in här i den tavelgärden några gånger till. Och i och med att jag inte tar tid nu så tar jag en liten dryckespaus. Oops. Och den här banan kan man göra jävligt mycket make-risk-grejer på, som ni kanske såg precis. Nästa stjärna jag tar så ska jag visa vilken den vanliga vägen är upp till toppen. Och så kan man glitcha igenom Swamp. Det är han som är Swamp. Eller han var kanske. Kan man glitcha igenom honom med en vältajmad ground pound, som det heter. När man gör en frivolt i luften och sätter sig på röven. Nu så kom det en liten pratrita. Där det stod att möta Bowser för första gången. Yes, I will do that. Men jag ska ta 2 stjärnor till bara. Bowser är ju en sköldpadda, så han har väl lite tid att spara, tänker jag. Yes. Yes. Då ska jag alltså visa den vanliga banan, eller så det är tänkt att komma upp till toppen. Ja, så är det ju faktiskt inte tänkt alls överhuvudtaget. Så att här är det en liten blomma som man kan döda om man vill. Om man inte dödar dem så vaknar de. Man inte hör, liksom, om man inte provar allting som spelet har att ge. Men om jag ställer mig upp här. Ja. Vanligtvis så brukar de skälla som hundar. Men kanske nästa gång jag hoppar in här i banan. Oj, oj. Det finns många roliga grejer man kan göra i det här spelet. Till exempel så kan man hoppa upp här och glitcha lite. Och så man kan egentligen hoppa upp på högsta nivån där från hans huvud. Men så grym är inte jag. Så, då ska vi se. Här har vi alltså ett torn. Men vi ska hoppa upp. Och sen vilka busiga sådana små plattformar det är som åker in och ut. Ska man hoppa upp för varje sån. Sen sista här, en liten hiss. Kan vi ta en stjärna där? Men, det är inte så jag brukar göra. Utan jag brukar. Men det här är det senaste trixet som jag har lärt mig. Ja, det är inte perfekt än, men
Så. Oj. Ja, om man inte gör fel så tar det mycket kortare tid än om man skulle hoppa upp för alla dem liksom. Ja. Ja, nu har vi 9 stjärnor. Vi ska komma till 10 innan vi ger oss på Bowser där då. Ja, vad ska vi göra nu då? Jo, vi ska flyga uggla. Där borde den uggla i det trädet. Efter man har klättrat upp i tornet så bosätter det sig en liten uggla där. Och så kan man hoppa upp och flyga med den. Och nej, precis. Det är inte det lättaste att pricka rätt första gången. Man kan flyga runt lite och vänta tills ugglan kommer lite längre ner. Så kan man se sin skugga under. Men som speedrunner. Jag vill inte kalla mig speedrunner. Men en som hoppas att vara en speedrunner. Eller låtsas att vara en speedrunner. Har inte tid med det. Så att man får gissa sig till här. Där kanske. Ja, kom igen. Yes! Där har vi den. Yes, vad ska vi göra härnäst? Jo. Nu ska vi döda en sköldpadda vid namn Bowser. Och det är inte så lätt som att använda sugrör i plast. Vilket ni kommer få se här. Sorry att jag snörvlar i mikrofonen, men det är sommar och till sommaren hör pollen också. Ja, vilket jag är allergiker. Aj. Visst är det jobbigt när man försöker springa och så kommer det en järnkula som även för ström. Och så blir man alldeles chockad. Hopp, pip. Hopp. Yes. Har vi den. Nu ska vi se, där är en. Världens enda punkarsköldpadda. Tar man honom i svansen så. Och sen så ska man svänga runt honom och skicka in honom med en sån bomb. Jag är inte så himla bra på det. Så jag måste göra det i några etapper. Och här kommer en grej som man bara kan göra i japanska versionen. He dabbed! Yes. Om man då går in till first person camera så man kan titta så här, så kan man då titta neråt och till höger, och då kommer han behålla den positionen av huvudet medan han gör sin lilla segerdans eller segerpaus, vilket bara går i den japanska versionen för att det är lite buggigare än vad den västerländska versionen är, eller PAL-versionen som det heter. Nu är vi alltså i källaren här. Vad ska vi göra här? Jo, vi har 3 banor som vi ska besöka. Den första skiter jag i, jag går i väggen istället. Nej, den här är en gömd bana som heter Shifting Sandland. Vad ska vi göra här då? Det här är egentligen en bana som har en annan bana i sig. Man kan nämligen gå in i pyramiden och så blir det till en annan bana. Men det kommer jag inte använda. Jag ska bara ha en stjärna för att den går så jävla snabbt i taget.
Så att skit i resten. Och sen så tar vi... Oj! Här, och så dyker vi i ett litet oljedopp. Sådär, den här banan heter Hazy Maze Cave. Det finns en liten labyrint, det är därför den heter Hazy Maze Cave. Men jag kommer inte använda den. Utan jag kommer bara springa här. Och göra lite mer Matrix-konsten. Ska vi se, här har vi. Oj. Där, så. Åh, jag längtar tills nästa Matrix-film kommer ut 21 december, tror jag. Jag visste. Jag tänkte ta någon annan stjärna först. Men vi tar denna. Så får ni träffa en snäll liten dinosaurie. Den bor i det här spelet. Som heter Dory. Men i folkmun kallas den ibland Nessie. För att det ser ut som en liten... ett litet Loch Ness-monster. Jättesöt liten killtjej här. Så, nu har vi den. Yes, och nu ser ni där borta i hörnet den här lilla killen. Han började plötsligt leva efter att jag hade tagit 12 stjärnor. Jag försökte inte slå honom, utan man använde samma knapp som slagknappen för att prata och läsa skyltar. Så, då har vi det gjort. Då ska vi alltså gå in i den här banan som heter Lethal Lava Land. Det är bara lava överallt. Oj! Måttar lite fel där. Oj! Måttar fel igen. Oj, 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 oj. Aj, aj, aj. Jag har inte gjort den här så här dåligt sedan 1997. Yes, men där samlade vi 8 stycken röda pengar. Och nu när vi har 15 stjärnor, sorry att min dock var uppe där, men 15 stycken stjärnor, då har vi en liten kanidjävel som sitter där borta. Och han vill inte prata med någon. Men jag kommer insistera. Nej. Nej. Så ska... Nej. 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 Yes, där fick jag dig. Och där kommer en liten stjärna. Men den skiter jag i. Så vad ska jag göra med dig nu? Som vi alla vet, så kan man använda kaniner för att dyrka dörrar. Om man bara vet exakt hur man gör. Så.
Man får inte glömma, man måste krypa lite också när man ska dyrka dörrar med kaniner. Så. Vi gör samma igen, va? Favorit i repris. Så, yes. Ser ni här? Att vatten och sen så fanns det en liten öppning i golvet där. Som en liten tegelbrunn. Det är den vi vill åt. För att det är nämligen nästa Bowser-bana. Den här banan tycker jag är den tråkigaste på hela spelet. Den tar så jävla lång tid och när man kommer hit så börjar det lagga som fasen. Och det är för att det finns en ubåt en liten bit framåt. Ta lite luft här. Och det enda sättet att få det att lagga mindre, det är att kolla åt höger och simma vidare. Just keep swimming. Och det laggar ändå lite. Så gör det sen i ubåten, ja, precis. Men så fort man inte ser ubåten så laggar det inte så jävla mycket. Men jag måste använda mig av ubåten för att ta stjärnan. Nämligen, ja. Det är inte idealt. Ja, där ser ni att vattnet rör sig bakåt och den lilla dammen visar sig. Och nu måste jag ta en liten drickapaus. Yes! Jo, vad skulle vi göra? Jo, tjena! Nu är det dags att döda en sköldpadda till. Vilket vi alla gör egentligen. Men... aj, nej. Dör nu bara för det. Jupp. Whoop. Tjena. Nej, jag klarar mig. Ta mig tusan. Döda svamparna bara så att vi har det gjort. Så. Oj. Egentligen hade jag kunnat gå hela den vägen där borta. Men nej, jag orkar inte. Utan jag kliver upp på min script pole där jag känner mig säkrast. Och fortsätter vidare med mitt mission. Oj, oj, oj. Tror du eller ej? De här små kanonkulorna med horn, de kallas för bullies, mobbare. Vilket jag tycker är väldigt passande. Det finns väldigt många bollar som är väldigt ondsinta i det här spelet. If it's stupid and it works, it's not stupid. Ja. Så, ni. Tjena. Nu kommer vi till nästa sköldpadda. De är ännu argare än den förra. Vanligtvis så kan man kunna ta honom direkt där i svansen. Men jag är ingen bra speedrunner. Nej, precis där. Så ser man. Oh,
han nog dö, tror jag. Kan hända. Men man ska... Don't fucking give up, motherfucker. Nu ska vi se. Yes, där har vi honom. Ja då. Kan visa här. Det är lite som bug med det japanska, att man kan köra first person och få honom att stanna i den positionen. Vilket jag tycker är kul. Nu hoppade jag tillbaka i samma bana och sen så gick jag in i pausmenyn och sa exit course. Som är i den västerländska versionen då. Jag vet inte vad det heter på japanska. Men då kommer man tillbaka till lobbyn direkt. Vilket är mycket snabbare än att springa hela vägen tillbaka. Och Mario och jag, vi har en sak gemensamt. Att finns det en hiss eller något annat snabbare sätt att ta sig upp för en trappa. Så, eller upp någon våning. Så skiter vi i trappan och så... Så löste vi det snabbt och enkelt. Och nu kommer my old nemesis, the BLJ, backwards long jump. Jag ska prova det här innan jag förklarar hur det fungerar. Ja. Nej, det var jättefel. Nu är vi äntligen här innanför denna dörrjäveln. Det tog mig lång tid och många bönor. Bönor. Ni får bestämma själva. Här står det alltså då, som ni kan se här, en 7 och en 0 så här. 70 stjärnor behöver man för att komma igenom den här dörren. Eller inte för att komma igenom dörren, utan för att komma upp för trappan. Bara springa upp, tänker man då. Liksom så här. Så, tjena! Vad hände här? Nej, nu ska ni säga. Ja, ni kanske märkte det att det hackar lite här uppe. Jo, vad är det som händer? Jo, att den upprepar sig. Så jag har inte kommit mer än liksom halvvägs upp för trappan här. Men som vi gjorde innan, vi upprepar ett gammalt trick. Och så kör vi backwards long jump. Oh. Nu är jag här igen. Jag tror att det är denna killen som är där inne. Och han kan döda oss, jag lovar. Men om det är någonting som är livshotande, varför inte göra en bakåtvolt rakt in i det? Mm. Ja. Som ni kanske ser så har jag blivit av med några liv här. Det är för att jag gör en massa dumma misstag. Jag kanske kommer vara lite tyst här för att jag är lite frustrerad över mig själv. Här kan man göra alltså en bakåtvolt därifrån för att slippa hela den skiten där med den fyrkantiga jäveln och den snubben där borta. Han är
röda toppaluren där. Han springer fram till den, tar den och sen så bara snurrar han runt några gånger. Och sen så kastar han den ut från banan. Hedersmedlem i schyssta klubben. Kom igen då. Så. Så. Nu är vi på väg i alla fall. Om man har blivit av med lite liv så kan man få tillbaka det där med hjärtat. Men i och med att jag är världens bästa Mario-spelare så behöver jag inte det. Speciellt inte om jag ljuger. Där har vi... den... Oops. Varje gång ni hör det här så är det för att jag flyttar kameran. För som jag kanske sa innan, kameran suger i det här spelet. Och många gånger när jag misslyckas med någonting så är det för att jag har inte kameran på rätt ställe. Och många gånger så går det inte att få kameran på rätt ställe heller. Så då får man bara vänja sig till vad man har och nöja sig med läget. Så får man köra i blindo. Jävlar. Skillnaden mellan denna Bowsern och de andra två, det är att han här, han dör inte när man slänger honom i en bomb, utan man måste slänga honom i en bomb 3 gånger. 3 är ett heligt nummer i många religioner, även Nintendo-religionen, men även kristendom, hinduism tror jag. Oj, slängde honom åt fel håll. Islam. Yes, där fick jag honom. Nummer 2. Och kolla så satans arg han blir nu. Men bara för att han är så jävla arg så hinner jag att ta honom i svansen. Ja, nu sket sig den chansen. Nu jävlar ska vi få se en jävla sköldpaddegöre. Och så kommer han komma upp där. Det var inte meningen att slänga honom utanför. Nu så jävlar. 1, 2, 3. Nej. Det fanns ju inte ens en bomb där. Så att ja, precis. Träffas man utan någon av de ringarna så får man fet chi på att leva. Jag ska bara komma hit så långt jag kan på den här lilla udden här då. Så att jag förhoppningsvis kan döda honom. Yes! Kompis. Där har vi det. Och så kommer en stor stjärnjävel där som man kan ta på och så bara... Ska jag göra en backflip bara för att jag kan. Sådan! Yes!
prinsessan är rädd alltså. Fan vad gott. Alla ni som inte har klarat Super Mario 64, här får ni se vad som händer efteråt. Och jag tänker, så kommer hon ut där genom fönstret, så tänker jag bara, men kunde man inte hitta det rummet och bara liksom knalla in där och säga, tjena, du vaknar nu. Det är dags att rimma från sköldpaddjäveln. Men nej. Alltså det hade ju inte blivit mycket av ett bra spel då egentligen. Men jävlar, man springer fram. Och hon bara så. Som en jävla askungen så. Jätte du hörsar du bara till bishuputter du. I would like some sushi du. Cultural appropriation. Alltså. Ja då. Ja, ja, ja. Han fick en liten puss på näsan där. Ja, jag tänkte väl. Får vi fan komma in där? Ja då. Legenden säger att det finns en liten tårta som väntar på honom där också. Och vad som väntar efter det har jag ingen aning om. Men det är bara mellan Mario och prinsessan, vet du. Vi kan bara föreställa oss vilka polygona hemskheter som kommer hända inom de väggarna där i natt. Anyway, tack för att ni kollar på min lilla video. Jag kommer inte be er att lämna likes eller subscribe eller någonting, för att det här kan vara min första eller sista tv-spelsvideo. Jag har ingen aning. Jag hade kul i alla fall. Så att jag tar mig en liten nattasnus. Och säger jag att godnatt, nu ska jag gå och lägga mig. För att klockan är alldeles för mycket. Ha det fett.